Hej och välkomna till Swedish Quality, som idag spelar. Vad spelar vi? Batalla eller Battlehalla eller vad det var. Kan inte namnet riktigt. Bavle. Hall. Något sånt. Ja, skitsamma. Ni får väl läsa vad det står i vänta lite innan så jag ska bryta min inspelning. Ja, Marcus kan inte förstå sig. Det här är då ett 2D-spel. Liknar lite, eller det har samma syfte så att säga som Super Smash Bros, va? Ja. Nu hörde jag inte säga. Jag ser här att det är svärd. Det är svärdslag, hur fort det slår. Ja. Liv och hur snabbt han springer förmodligen. Jag vet inte hur ingen vill vara. Man vill ju vara någon. Orion. Lord Vrax. Den där kanske inte är så jävla bra. Iron Man. Orion. Hur fick jag Orion? Hur fan fick jag det till Iron Man? Man kan ändra saker, skin och allt på dem. Men jag kan inte för att jag inte har köpt saker till spelet. Okej. Okay. Man kan ändra vapen. Och den där väljer vi. Kan jag välja? Och så shit vad jag nyser. Så. Och man kan ändra färg. Alltså det här, jag ser ju skillnad. Skit så. Revolverna. Jag tar den. Inga skillnad. Så. Hammar. Se. Oj, sen där åkte något i golvet. Aha. Jag kan inga kontroller eller något. Det här ska vi testa. Det här kan bli intressant för mig. Nej, jag kan inte heller någon kontroller. Se. Bana. Nu väljer jag. Den där väljer jag. Den väljer jag. Nej, men vad fan. Hallå, se. Okej. Varför kunde du inte välja så som jag valde? Ja, nej. Så får du välja så som jag valde. Ja. Ska vi se. Jag testade ha massa i skada. Se vad som är bäst. Vänta. Låt oss testa kontrollen en sekund först. Det laggar. Jag tror inte jag kan spela in det här spelet. Du Linus, får jag ändra så det inte är fullskärm? Ja. För då kan FPS:en öka. Ja, men då får du döda mig inte nu då. Frame rights. Sådär, du dödade mig en gång. Ja, då ska vi börja. Hur skulle jag kunna göra något där? Jag vet inte. Det laggar ju. Ja. Jag är nere på en FPS. Ja. Ja, jag dominerar dig. Åh, du fuskar. 30 FPS. Går det här bra? Det verkar gå bra. Känner du FPSen till FPS? Där. Går det bra nu? Ska vi se. Jag ber om ursäkt för Marcus. Är du på kronor? Vad är det där? Kan man... Jag måste testa saker, vänta. Vad fan var det där? Vad fan gör hon? Okej, vi kör. Har vi börjat? Nej. Jag sa vi kör. Du sa inte emot eller någonting. Har vi börjat? Okej, Linus, jag kan inte spela in på spelet. Okej. Men då vi fortsätter testa. Vänta, så man använder musen för att ta upp sakerna? Ja. Det är lite...
weird, men för att man attackerar på. Du kan hoppa på ett dubbel D också. Åh, jävlar vad det där var. Sluta med det där. Marcus, du är fett farlig. Du är fett... Ah! Du är fett farlig när du gör sådär. Du är ingen jävla... Fy kassa snubbe. Ah, jävlar. Nej, vad fan gör jag? Ska vi fråga om Max kanske kan skaffa det här? Det här är då en beta. Men för i helvete, är du dum eller? Nej, nej. Okej, man verkar inte kunna kasta upp. Okej, det kunde man. Oj, jävlar vad du studsade. Aj, nej. Nej. Sluta. Oh, jävlar, du alltså fan, vad du fuskar. Ja, men när jag har en bättre data kommer jag nog spela in det här. Kan du sluta ta allting? Nej. Ja, nu är det synd om dig, vill jag säga. Jag ligger minus 4 så du kommer vinna. Marcus, kom till mig. Oh. Jävlar vad du sköt upp mig fort. Eller, ja. Five, four, three, two, one. Nice, här vann jag. Marcus vann inte en enda gång. Jävlar. Wow! Okej, du vann. Du bara står där och klappar händerna sakta. Hur... Vänta. Space eller? C. Okej. Okay. C. Jaha, just det. Nu kan vi byta gubbe. Ska vi se. Vad? Ja, jag får börja med ursäkt om vi är lite tysta. Det är nog för att vi är ganska trötta. Eller? Jag är inte så trött. Nej, jag är trött. Det där, den här skulle vara rolig att ha. Så jag tror jag, vad har de för socialattacker? Den där! Se. Nu råkar jag trycka på chatten. Alltså likadant där. Likadant vapen. Likadant svärd. Du, man verkar kunna ändra tiden också. Ser du där uppe? Högst upp. Ja. Timed. X settings. Ah, du kan göra nog så vi har liv. Fem. Score to win. Damage. Vänta. Nu höjer jag det här. Jag vet inte hur det är. Vad höjer du tiden? Nej, men jag höjde en annan grej. Du får se. Ja, men... du tog samma, vad fan. Jag tog den före dig. Fast du vet inte om jag valde. Jag kanske valde den före dig. Okej, vilken kan du ha? Nu ska vi ta den jag vill ha, okej? Ja, vilken är det? Ta det lugnt. Jag fick aldrig chansen att välja. Okej, det där var inte någon jag ville ha, men det är okej då. Sir Roland, Roland McDonald. Varför ska vi spåna med varandra? Det kommer gå dåligt. Hur går jag? Jag har glömt hur jag gick. Jag kan gå med dem. Ett lila svärd. Jag håller det och bara... Det är exakt samma. Sluta hålla på. Pajs.
Det där är ju värsta mordvapnet ju. Du kan inte stå där nere så där, det är ju fett fegt, Marcus. Vart nere? Bara nedanför där jag spånar direkt. Nej, men det är ett fighting-spel. Ja, men det är ändå fett fegt. Bara stå där och vänta på att jag ska komma. Varför tar du inte upp den där? För att svärdet är... Hur tar du fram det där svärdet? Jag tog upp det. Hur fick du fram det där svärdet? Hur kastar du iväg dina saker? Marcus? Jag har klicka. Hallå, jag kan inte göra någonting. Och banan ändras, det gillar jag. Förlåt för det där, men det var en Steam-meddelande som kom. Förstår ni? Att det är ganska normalt att sånt händer. Innan så gillar du om det här spelet än så länge. Ah! Jag har inget svärd. Det var ganska roligt faktiskt. Jag trodde inte det här skulle vara så kul att det var. Försvinn! Nej. Ja, och jävlar vad rätt det vart. Det här kanske påminner mycket om Smash, men det i sig så är inte likt det. Utom med bokstäverna då. Vilka jävla bokstäver? Som kommer i början av matchen. Men sluta! Det där är ju bara fett fes. Så där och vänta tills jag går ner. Du är så bra på att kasta ner dina saker. Mittenknappen. Så du jag för mig? Nej. När du sa högklick? Ja, men vissa vapen gör man det med. Nej, du, det där var fusket. Jag missa. Jag hade glömt bort det där, men... Men, hallå? Du skulle ju knappast ha träffat. Oj, jag trodde det var jag som gjorde det, för vi är så lika. Ja, du får sluta ha saker att säga. Get out of... Nej, det är ju fusk att du blir... Critical hit-grej. Det är typ critical hit. Jag vill inte ha det där vapnet. Jag har ett svärd. Om du trycker ner... Jag vet. Och... Det där okay, har jag redan koll på. Och W är också uppåt. Åh fan, vill inte jag ta det svärdet. Åh, du åkte rakt mot bomben. Mina. Oi. Jag gillar att man kan åljampa. Men fan hoppa då, gubbjävel. Ah, jävlar. Svärdet slog till mig när det landade. Jag tycker man borde ha en begränsad walljump egentligen. Är du säker på att man tänker att har det då? Ska vi se? Ja. Ja, man verkar ha det. Nej. Måste jag ha samma svärd? Det är inget svärd. Nej, men hästryck. Vad det nu heter. Käpp heter det. Jag sa ju till dig. Käpp. Jag sa till dig att det heter käpp. Så det heter käpp. Ja, klart det gör. Men... Helvete då. Nej. Jo. Vem vann? Jag vann. Jag. Jag vann. Man såg i högra hörnet vem som... Ja. Åh! Oh, det känns så... Vänta, va? Tog vadå? Du mig bara en gång? Känns som du dödade mig typ tre gånger. Mhm. Alla gånger kanske inte räknades. Jag vet inte. Jo, du dog fyra gånger.
Falls. Mm. Jaha. Ja, ja. Jaha, nej, du. Oh, Strike. Vänta, vad fan. Tittar jag. Okej. Okay. Jag tänker vi kör en till. Ja. Tänker jag han. Har jag valt vem jag ska vara? Han här tar vi. Ha. Oh. Men. Hej, du härmar mig. Nej, det var han jag gick in på. Men vi har i alla fall lika stats. Ja. Ta den. Nice. Du är en isjätte. Jag är en... En isterros. En isbjörn. Istjuven heter det. 3, 2, 1, brawl! Jag vet hur man slåss. Oj, det är verkligen inte så som du gör. Du kör tjejtaktik, ser jag. Sluta! Det där är skills då. Då. Kolla! Sluta fuska. Det gör jag inte. Åh, nej. Nej. Trodde han skulle göra en critical hit på mig. Nej, det är inte roligt. Du bara slår mig så fort jag kommer ner. Ja, men det är ju ett sånt spel. Ja. Varför tar du inte upp svärdet? Klicka på 3 gånger. Den gör på 1 gång för mig. Och? Det säger mig att... Du bara... Kolla ansiktet. Jag visste inte att man kunde få ut vapnet ur händerna på en. Det, ja, vi har ju slagit ut varandras vapen typ. Så långt till det här. Vad fan, jag högerklickar, men det händer ju inget. Du... Ja, de gör det inte på en gång. Du måste vara på marken om du ska göra så här. Oh, det var nära att jag träffade dig. Där fick du 2+ för att du slog ut mig. Det är synd att det inte finns mer items än de här. Det kanske det gör det bara någon för att vi inte har låst upp allting. Man kanske kan låsa upp saker i det här. Hur känns det?
Lack. Med en tower rosa eller vad det är. Du tar en rosa. Nej, du slog ner mig först. Den leder direkt ner. Ja, du är klar. Jaha, det var jag. Jag tittar på dig. Alltså det här är väldigt confusing spel, alltså man blandar ihop varann och så. Fast det är för att du alltid väljer samma sak som jag gör. Nej, det är för att du alltid väljer samma sak. Nej. Jo. Nej, du väljer samma sak som jag. Nej. Jag såg inte ens att du tog den här. Det är det som är dåligt, att man inte ser vad den andra tar. Man ser inte först den har confirmat för att man inte ska kunna härma någon annan. Det är ju bra. 5, 4, 3, 2, 1. Du borde attackerat mig. Jag tog samma, exakt samma position. Ja. Jag gömde mig. Jag hoppade på omkring för jag sa att jag skulle vinna. Ja, det här var ganska roligt. Ja, det var det. Ja, men har ni gillat det här? Får ni gärna gilla videon. Kommentera, prenumerera, så kanske blir mer av det här. Ja. Så syns vi. Hej då. Tack för att ni har tittat på videon. Hoppas ni gillar den. Om ni gjorde det så får ni gärna gilla videon. Och glöm inte att prenumerera, kommentera och följa mig på Facebook. Så syns vi. Hej.